Hej, välkommen till en ny video. Visste du att ungefär 10% av vår planet är täckt av is? På grund av klimatförändringarna smälter glaciärer och platåglaciärer, och medan detta sker hittar forskare ibland läskiga saker under isen. Vi blir alltid mycket förvånade när vi ser djur som är större än det borde vara. Men har du någonsin sett en kolossal bläckfisk? År 2014 meddelade forskare i Antarktis vid Sydpolen att de hade hittat en 350 kilo tung kvinnlig kolossal bläckfisk i isen som till och med bar på ägg. Men vad som kommer att förvåna dig mycket mer är att den här typen av bläckfisk kan bli ännu tyngre, så mycket som 500 kilo. Och deras tentakler kan nå upp till 5 meter. Denna bläckfisk har 3 hjärtor och 2 ögon som är mycket stora och speciella, eftersom de behöver dem för att utforska allt i det mörka djupa havet. Just den här bläckfisken fördes till Nya Zeeland och har sedan dess bevarats väl i optimala frysförhållanden. Om du är intresserad av att se denna bläckfisk bör du resa till Te Papa Museum i Wellington, Nya Zeeland. Har du någonsin hört historien om FM2030? Namnet står för initialerna till Feridun Mesenfandiari, en före detta olympisk brottare och filosof från 1970-talet. FM står också för Future Man, Future Marvel eller Future Modular. Han hade en mycket specifik och futuristisk syn på livet. Han trodde att tekniken så småningom skulle göra det möjligt för människor att bli postbiologiska organismer och i princip odödliga. För att förverkliga sin idé ansökte han hos Alcor Life Extension Foundation om att bli kryogeniskt nedfryst. Han var en övertygad anhängare av transhumanism, det vill säga strävan efter att överskrida människans biologiska begränsningar med hjälp av vetenskapen. År 2030 har ännu inte kommit, men vem vet om han med hjälp av framtida teknik kan komma tillbaka till livet precis som James Bedford. 1958 slog en amerikansk ubåt rekord och nådde Nordpolen under isen. Detta topphemliga uppdrag kallades för Operation Sunshine. 116 besättningsmedlemmar i den 97 meter långa ubåten var de första människorna någonsin som upptäckte världen under isen. Denna bedrift öppnade dörren till en ny värld för forskarna. Det vita kriget är namnet på ett slag som utkämpades mellan Italien och Österrike under första världskriget i de snöklädda bergen i Italien och Schweiz. Kriget började 1915 och varade i ungefär 4 år. Nu, mer än 100 år senare, när snön i Alperna smälter, dyker upp fler och fler artefakter, bland annat av soldater. Dessa strider ägde rum på 3600 meters höjd över havet, och temperaturen kunde nå minus 30 grader Celsius. På grund av den extrema miljön och de extrema väderförhållandena dog fler soldater av laviner, jordskred och sjukdomar än i själva striden. Men andra saker hittades, bland annat gamla dagböcker från soldater och kärleksbrev som aldrig nådde sin slutdestination. År 2007 träffade en sibirisk renskötare vid namn Yuri Kudi en annan mammutkalv vid namn Ljuba. Ljuba försvann kortvarigt, men när hon återdök upp saknade hon sitt högra öra och sin svans, troligen avbiten av andra hundar. Vad som hände var att hennes död bevarades Ljuba av mjölksyra som producerades av bakterier som trängde in i hennes kropp. Detta bevarade hennes mjuka vävnader nästan perfekt, vilket gör det svårt att tro att hon är cirka 42 000 år gammal. Men det finns en annan ullig mammut som upptäckts vid namn Yucca. Yucca levde för ungefär 39 000 år sedan, under den senaste istiden. Hennes anmärkningsvärda välbevarade lämningar hittades i den sibiriska permafrosten 2010. Innehåll intakt DNA, hud, muskelvävnad och hår. Yuccas upptäckt har gett värdefulla insikter i denna utdöda arts genetik och biologi och väckt diskussioner om möjligheten att klona ulliga mammutar. Yarkovmammuten är ett annat förhistoriskt djur som hittades på Taimyrhalvön i Sibirien. Denna mammut uppskattas vara cirka 20 000 år gammal och levde för cirka 34 000 år sedan och nådde en respektabel ålder av 47 år. Forskare har funnit att mammutar lämnade Taimyrregionen i jakt på mat eller för att undkomma översvämningar under olika perioder. Om du hade trott att det bara skulle finnas människor när du bestiger Mount Everest har du fel. Som alltid är det naturen som styr, och på det här berget har djuren övertaget. Det finns ett överraskande antal djur som du kan stöta på under din förrädiska vandring. Det är överraskande eftersom Mount Everest är så okänt högt och farligt att man skulle förvänta sig att där människor kämpar för att andas skulle djur också göra det. Det finns en chans att en svart björn från Himalaya utforskar din campingplats. Det är sällsynta, men det är aggressiva när det provar.
provoceras. Svartbjörnar från Himalaya har dokumenterats på en höjd av cirka 1500 meter. Du kan dock också stöta på snöleoparder och på en höjd av nästan 5000 meter jagade i grupp. Du kan också se den förtjusande Himalayan herrnstar eller Himalaya-goralen. Och dessutom är det inte ovanligt att du stöter på röda pandor heller. Wow! Har du någonsin sett den här bilden? Vi måste erkänna att det ser ut som om den är redigerad eller att utomjordingar invaderat vår planet. Men enligt NASA är det inte fallet. Vad var det då? Mer än 15 ljusa blåa ljus dök upp på himlen och folk i Sverige kunde till och med se det. Medan många trodde att det var en attack av utomjordingar förklarade NATO senare att det var en del av ett vetenskapligt experiment av Andøya Space Center i Norge. Det sköt upp två raketer som spred metallpulver upp i atmosfären. Tänk om jag berättade att Antarktis kan innehålla bevis på liv på Mars. För 20 år sedan upptäckte faktiskt ett antal NASA-forskare en meteorit som kallas Allen Hills 84001. De hittade denna meteorit i Allen Hills-regionen i Antarktis och de tror att den bildades på Mars för cirka 4 miljarder år sedan. Forskarna tror att den landade på jorden för cirka 13 000 år sedan. När den först upptäcktes 1984 var dess vikt 1,93 kilo. Allen Hills 84001 är fascinerande nog i sig själv. Men 1996 blev den mirakulös för forskargruppen eftersom de hittade mikroskopiska fossiler av gamla bakterier. Även om det råder stor debatt i ämnet tror man att dessa organismer kom från Mars. Kanske är detta ett bevis på att det finns liv på den röda planeten. Eller så kanske livet verkligen uppstod på Mars och inte på jorden. Vad tror du? Låt mig veta i kommentarerna. Ett föl, 42 000 år gammal, hittades bevarat i isen med flytande blod fortfarande rinnande genom dess ådror. Denna fantastiska upptäckt är nu det äldsta provet av flytande blod som någonsin hittats. Detta specifika föl tillhör lena hästarten och grävdes upp i den imponerande Batagikika-kratern i östra Sibirien. Det uppskattas att ha varit endast 1-2 veckor gammalt när det omkom. Men permafrostens kalla omfamning har bevarat fölens hudpäls och till och med de minsta detaljerna med extraordinär precision. Och här är det riktiga häftiga. Fölets blåsa innehöll till och med välbevarad urin. Forskare har entusiastiskt arbetat under de senaste månaderna för att extrahera intakta celler och högkvalitativt DNA från fölet i hopp om att potentiellt klona det. År 2013 rapporterades en dinosaurieart ha hittats i en kanadensisk park. Denna dinosaurie liknade en flygande drake och det fastställdes också att det var en tidigare oupptäckt art. Den hade ett vingspann på 10 meter och draken fick namnet Creodrakon boreas. Det betyder i princip Nordens frusna drake. Det är otroligt med denna varelse var ett av de allra största flygande djuren i vår historia. Forskare har kommit fram till att draken levde för 76 miljoner år sedan under kritaperioden. Forskarna kände faktiskt till den här typen av flygande dinosaurier för ungefär 30 år sedan, men dess existens bekräftades inte officiellt förrän 2013. David Blaine är en amerikansk illusionist, magiker och stuntman vars största inspiration är Houdini. Den 27 november år 2000 bestämde han sig för att anta en extrem utmaning som han aldrig skulle göra igen efter det. Han bestämde sig för att överleva frusen i is 72 timmar mitt på Times Square i New York medan allmänheten tittade på. Det slutade med att han tillbringade 63 timmar 42 minuter och 15 sekunder i isblocket och han sa att det var en av de värsta timmarna i hans liv. Faktum är att han inte bara frös utan också led av en allvarlig sömnbrist. Den mentala belastning som utmaningen tog på honom var oöverträffad. Vid ett tillfälle fick hans hjärna hallucinationer. Till slut hackades han ut med en motorsåg och kom ut relativt frisk. Det finns gott om olika ekosystem på vår planet, men nyligen upptäcktes ett nytt Antarktis som kallas Sponge Gardens. Djupt i det antarktiska havet finns enorma trädgårdar nära toppen av utdöda vulkaner. Dessa varelser är en av de mest grundläggande formerna av liv på vår planet, men det ser ändå supervackra ut. År 2007 lades en ny dinosaurieart till listan över upptäckter av forskare efter att några paleontologer hittat den på en frusen bergstopp i Antarktis. Resterna av en enorm okänd dinosaurie var gömda i en istenn och de var tvungna att använda borrar och mejslar för att ta fram dinosaurien, som nu är känd som Glacilosaurus hammeri. Denna dinosaurie tros ha vandrat på jorden för cirka 190 miljoner år sedan.
Den har fått sitt namn efter fossilexperten professor William Hammer som ledde expeditioner till Antarktis. Baserat på resterna var Glacilosaurus hammeri cirka 7 meter lång och vägde mellan 4000 och 5000 kilo, vilket gör den till ett av de största djuren som någonsin har existerat på land. Det som gör denna upptäckt intressant är att den visar att dinosaurier inte bara strövade omkring i Kina, Sydafrika och Amerika utan även i Antarktis. Möt Doggor, en gammal valp som upptäcktes i den sibiriska permafrosten, vars namn betyder vän på jakutiska. Genetiska tester har avslöjat att Doggor inte tillhör varken varg eller hundarten, vilket tyder på att han kan vara en mystisk förfader som delas av båda grupperna. Universitetet i Jakutsk rapporterar att delar av Doggors lämningar har bevarats anmärkningsvärt väl, inklusive hans huvudnos, morrhår, ögonfransar och mun. Dessutom hade valpen fortfarande sina mjölktänder när han dog, vilket indikerar att han var bara 2 månader gammal vid den tiden. Bevaringsnivån är så exceptionell att forskare framgångsrikt kunde bestämma gensekvensen i Doggors DNA med hjälp av ett revben. Denna analys avslöjade att Doggor var en hane. Det faktum att Doggor trotsar enkel klassificering tyder på att han kan tillhöra en population som föregår både vargar och hundar. En evolutionär länk mellan de två. Doggors närvaro är också särskilt betydelsefull eftersom han kommer från en kritisk period i hundarnas evolution. Under denna tid minskade vargpopulationer medan tidiga hundar började dyka upp. Gör inga misstag, Mount Everest är mycket farligt, men det kallas också för en kyrkogård numera på grund av de oförklarliga händelser som har inträffat där. På den här höjden kan du inte heller bara ringa någon om hjälp. Till och med den första mannen som besteg Mount Everest föll offer för detta fenomen. Möt Reinhold Messner, den första personen att bestiga berget utan syre 1978 och 1980. Under den andra vandringen svor han på att han kände en extra närvaro med sig och han tillskrev det till andarna från fallna brittiska klättrare. År 1933 under Frank Smiths försök att besegra berget kände han en så stark närvaro med sig att han försökte dela sin lunch med dem, men historien blir ännu läskigare. Har du någonsin hört talas om den tredje mannen? Den syftar på känslan du får av att det finns en extra osynlig tredje person med dig. Flera klättrare rapporterade att när de var i nöd fick de syner av nära och kära, både levande och avlidna. Hål i isen. Det låter konstigt, men dessa hål uppmärksammades nyligen av uppdragsforskaren John Sontag, som blev mycket förvånad över att se något sådant. Experter hävdade att isen förmodligen måste vara ung och tunn, men de förstår inte exakt vad som orsakade dessa hål. Vissa experter tror dock att hålen är relaterade till uppvärmningen av Arktis, där det är ännu varmare på vintern. Wow! Antarktis är definitivt en unik plats där endast ett fåtal djur lever. Tänk till exempel på sälar, pingviner och späckhuggare. Men visste du att genomskinliga fiskar också har hittats där? Denna helt nya fiskart upptäcktes av ett filmteam som arbetade med dokumentärfilmen Expedition Antarctica. Denna genomskinliga fisk blev känd som Antarctic Blackfin Icefish. Denna unika fisk har en kropp som verkar vara genomskinlig och gummiaktig. Anledningen till att den ser så unik ut är att den är det enda ryggradsdjuret som inte har röda blodkroppar med hemoglobinprotein. På grund av detta tar den inte upp syre och blodet ser genomskinligt ut. Man börjar undra om det finns andra genomskinliga fiskar. Vad tror du? I det vackra Yukon, inte långt från Dawson City, gjorde en paleontolog en fantastisk upptäckt. En mumifierad istida arktisk jordekorre. Det hela började 2018 när en guldletare arbetade vid Hester Creek. Normalt hittade ben och fossiler från istiden där, men detta fynd var annorlunda. Vid första anblicken kan det ha sett ut som inget mer än en torkad brun pälsbit, men vid närmare granskning blev ekorrens detaljer tydliga. De små händer, klor och den fluffiga svansen och de bedårande öronen. Arktiska jordekorrar bygger bon kända som middens. Under jorden för sin vinterdvala och dessa gamla istidsbon bevaras ofta i den frusna marken. Det är dock mycket sällsynt att hitta en hel ekorre. Ekorrar är fascinerande varelser att studera eftersom till skillnad från mammutar eller sabeltandade tigrar lyckades de överleva Yukon även efter istiden. Vem vet, kanske denna ekorre liknade den vi känner igen från Ice Age-filmerna. Franklin-expeditionen började 1845
och dess uppdrag var att segla över Nordvästpassagen. Detta är sjövägen över Polarhavet från Atlanten till Stilla havet. Det skulle endast vara möjligt genom de isbelagda arktiska ingångarna i Kanada. Expeditionens besättning ansågs vara den mest professionella på den tiden, men efter 2 månader försvann det på ett mystiskt sätt. Det fanns ingen officiell information förrän 2014. Men så småningom hittades ett vrak av ett av expeditionsfartygen, Erebus, fast i 11 meter fruset vatten. 2 år senare hittades ytterligare några vrakdelar i isen, återigen 3 år senare. Fartygets undergång förblev dock ett stort mysterium eftersom vrakdelarna inte var på sin plats. Så småningom upptäcktes det att fartyget hade hittats långt ifrån den plats där det egentligen skulle ha sjunkit. De fartygsrester som hittades där verkade vara frusna i tiden. Vissa kistor var till och med fortfarande helt stängda, hyttarna såg prydliga ut och vissa andra delar såg också orörda ut. Wow! 1997 upptäcktes i utkanten av Sibirien nekropolen Selenyar, ett extraordinärt arkeologiskt komplex. Det innehöll 2 frusna medeltida mumier från en mystisk arktisk civilisation. Mumierna hade bevarats naturligt av Sibiriens permafrost. Staden där mumierna upptäcktes är en del av de kallaste delarna i världen. Vid kusten av Karasjön i norra ishavet når frystemperaturerna i genomsnitt 2 grader Celsius. Båda mumierna var täckta med björkbark och canvas och belagda från topp till tå med koppar. Forskarna tror att kopparens antimikrobiella egenskaper bidrog till att kropparna bevarades i så bra skick. Tyvärr vet man inte mycket om just denna civilisation, som levde i en av de mest iskalla regionerna i hela världen. Vostoksjön är en av de största sjöarna i Antarktis och nyligen meddelades att ryska forskare har upptäckt en varelse som gömmer sig djupt i sjöns vatten. Denna varelse kallas organism 46B och ser ut som en gigantisk bläckfiskliknande varelse med 14 tentakler. Varelsen tros vara cirka 10 meter lång och den kan även sprida gifter i vattnet. Ganska läskigt om du frågar mig. Vad tycker du? Cirka 100 000 glaciärer finns i Alaska-regionen. En av dessa är Mendenhall-glaciären som har krympt på senare tid. Och när isen smälter har man hittat rester av en uråldrig skog. Stammar och stubbar har kommit fram ur isen och forskare säger att detta är första gången som stockarna har exponerats för världen på över 1000 år. Mendenhall-glaciären täcker en 95 kvadratkilometer stor isflod som har runnit ut i en sjö i mer än 5 decennier nu. University of Alaska i Juneau som upptäckte skogen blev förvånade eftersom många av träden fortfarande står upprätt. Det finns till och med träd som fortfarande har rötter. Den upprättstående positionen gör det möjligt för geologer att studera träden och avgöra hur gamla det verkligen är. År 2014 gjordes anmärkningsvärda upptäckter i permafrosten i det sibiriska Jakutien, officiellt känt som Republiken Sasha. Lämningarna av en ullig noshörning som upptäcktes där fick namnet Sasha efter upptäckan. Sasha ger oss en inblick i den paleolitiska eran. Hennes tjocka lockiga päls beskrivs som jordgubbsblond. En slående färg jämfört med den bekanta skiffergrå färgen hos moderna vitnoshörningar i Afrika. Analys av Sashas tänder visar att hon var ungefär 7 månader gammal när hon dog. Trots sin unga ålder var Sasha lika stor som en 18 månader gammal modern noshörning. Den rådande teorin om Sashas död är att hon drunknade i en lerpöl innan hennes kropp frös i permafrosten. Forskare har också noterat att hennes päls hade bytts, vilket indikerar säsongsmässig pälshedding, ett fenomen som många djur genomgår. Att studera Sasha och hennes motsvarigheter kastar ljus över det mycket annorlunda klimatet i Jakutien för cirka 35 000 till 50 000 år sedan. Regionen upplevde kallare och torrare förhållanden utan de klimatzoner vi ser idag. Platsen där Sasha hittades är nu i tundrazonen som inte fanns då. Frånvaron av tundravegetation erbjöd rikligt med gräs och säd, vilket gav tillräckligt med mat för de mammutar och ulliga noshörningar som bebodde området.
Du har säkert hört flera historier om Bigfoot och Yeti, men visste du att några av de allra första personerna som planerade rutter till Mount Everest topp rapporterade att de såg Yeti fotspår i snön? De hade till och med tagit fotografier som bevis för sina fynd. År 1951 försökte engelsmännen Eric Shipton och Dr. Michael Ward hitta en väg till toppen från Nepal och lyckades nå sitt mål, men innan de gjorde det hittade ett spår av de största och mest ovanliga fotspåren på en höjd av cirka 5000 meter. De använde en känga, en ryggsäck och en ishacka för att visa deras kolossala storlek. De insåg att det delade berget med något oförklarligt och följde fotspåren i flera kilometer innan det förlorade fotspåret. Tror du att Yeti existerar? För det som inte redan visste det är Antarktis hemvist för miljontals pingviner. Även om de är roliga och söta är det också dåliga saker med dem på grund av extrema väderförhållanden. Det är vanligt att forskare hittar mumifierade pingviner. Nyligen upptäckte man dock att en grupp mumifierade pingviner var en uråldrig grupp. Enligt olika tester är dessa pingviner på Cape Irisar hundratals till tusentals år gamla. Vi vet att det finns en enorm mängd is i Antarktis. Men när forskarna såg nästa isberg tyckte de att det var mycket märkligt. Det upptäcktes i oktober 2018 och har formen av en perfekt rektangel. Det har släta väggar och skarpa 90-graders vinklar. Det här isberget finns på östkusten, nära ishyllan Larsen C, där det flyter i vattnet. Kan det vara så att det är på grund av dess form kan vara något övernaturligt som pågår här? Ett annat otroligt ögonblick som inträffar i Antarktis var när Ronneisplattan bröts av i maj 2021. Den bit som bröts av kallas A76 och har en längd på 170 km och är 25 km bred. Forskarna är inte säkra på vad som kommer att hända med isberget, men man tror att det kommer driva genom havet i flera år. Som en gruvarbetare i det vackra Yukon-området i Kanada är du fast besluten att hitta guld. Med en kraftfull vattenkanon är du upptagen med att spränga bort frusen lera och sedan istället för guld snubblar du över en nästan perfekt bevarad gråvargunge över 57 000 år gammal. Denna otroliga varg vid namn Jor upptäcktes på det traditionella området tillhörande den lokala Trondekvetsgemenskapen. Men detta är inte vilken varg mumie som helst. Hennes kropp är cirka 100% intakt, förutom ögonen. Forskare fastställde att Jor var en hona och röntgenbilder avslöjade att hon var ungefär 6 eller 7 veckor gammal när hon dog. Vad som är ännu mer intressant är att kemisk analys av hennes tänder visade att hon främst åt fisk och andra vattenlevande varelser snarare än de större däggdjuren som bison, som du kanske förväntade. Det verkar som att Zur var vid god hälsa, vilket innebär att hon inte dog av svält eller en dödlig konfrontation med andra rovdjur. Istället tros det att hon var i sitt gryt när det kollapsade, begravde henne i sandjord och bevarade henne i tusentals år. Vad som verkligen är coolt är att DNA-analys avslöjade att Jur tillhör en gammal vargpopulation. Förfäder till de grå vargarna som härstammar från Sibirien, Ryssland och Alaska. Men hennes population finns inte längre i Yukonområdet, vilket tyder på att hennes art så småningom ersattes av en annan vargpopulation. Alligatorer dök upp på jorden för cirka 37 miljoner år sedan, så det är säkert att säga att de vet hur man överlever i alla möjliga situationer under mycket olika väderförhållanden. Men du kanske blir förvånad när du får veta att dessa kallblodiga reptiler har en mycket ovanlig metod för att överleva. Faktum är att det fryser hela kroppen, utom nosen, som sticker upp över ytan. Men varför skulle de göra det? Denna metod kallas isbildning och de gör det så att de kan andas när de befinner sig under vattnet i mycket isigt tillstånd. När människor ser dem fastna, så här tror många att alligatorerna inte längre lever och att de bara är helt frusna, men detta är verkligen inte sant. Frysningen liknar däggdjurens vinterdvala. Den här metoden hjälper reptilerna att ta sig igenom frysningsperioden. Följande berättelse om en man vid namn Justin Smith är ett stort mysterium. Den 20 februari 2015 lämnade han sina vänners hus och bestämde sig för att gå hem. Hans pappa hittade honom nästa morgon täckt av en meter snö. Han var fastfrusen, hans ögon var vidöppna och hans ansikte var lila. Hans pappa höll om honom och grät och ringde senare hans mamma för att berätta den tragiska nyheten. För dem fanns det ingen tvekan.
Justin hade tillbringat timmar i snön medan temperaturen sjönk extremt mycket under noll. Han andades inte längre och han hade inte heller någon puls, men det bestämde sig för att ta honom till sjukhuset så snart som möjligt. Läkarna kunde inte ens fastställa en korrekt kroppstemperatur, men en läkare såg något som de andra inte såg. När din kropp kyls ner i rätt takt sakta din ämnesomsättning ner i en takt som skyddar dig från exponering. Det började med bröstkompressioner och kopplade honom till en maskin för att värma och syresätta hans blod. En månad senare var Justin på fötter igen. Vilken otrolig historia, eller hur? Skeppet Endurance ansågs försvunnet, men det hittades nyligen i Antarktis på botten av Weddellhavet. År 1915 krossades Antarktis-forskaren Sir Ernest Shackletons fartyg av havsisen och ingen har kunnat hitta det sedan dess. Intressant nog ser skeppet bra ut och är i anmärkningsvärt skick och att det har legat där under vatten i mer än ett sekel. Wow! Allen Hills 84001 är en kontroversiell meteorit som många forskare tror är ett fragment som kommer från planeten Mars. Den hittades nära Allen Hills i Antarktis av geologer på snöskotrar 1984. Meteoriten vägde nästan 2 kilo. Efter en undersökning konstaterades det att föremålet är den äldsta meteoriten från Mars på cirka 4 miljarder år som har landat på jorden. Meteoriten tros vara från den period då Mars fortfarande hade flytande vatten på sin yta. Enligt ytterligare analyser stod det klart att meteoriten skulle ha färdats från Mars till jorden för cirka 13 000 år sedan. Kanske mer intressant är att vissa forskare 1996 hävdade att de hittat detta tyder på att planeten Mars kan bära liv. Tyvärr har detta dock aldrig kunnat bevisas till 100%. Under istiden var Sibirien långt ifrån det ödsliga land det är idag. Det var hem för olika mammutar, tundravargar, björnar, ulliga noshörningar, bisonoxar och grottlejon. Grottlejonen var större släktingar till dagens afrikanska lejon. I det frusna djupen av den sibiriska arktiska regionen upptäcktes en lejonunge med gyllene päls. Täckt av lera, men annars välbevarad. Trots de 28 000 åren som hade gått stängde sina ögon, har dess tänder, hud, mjukdelar och organer mumifierats och förblivit helt intakta. Ungen fick namnet Sparta, eller den sibiriska Simba. Sparta var en av de 2 unga grottlejonungarna som hittades av mammutfiskjägare på floden Semuljaks bankar i Rysslands fjärran östra delar 2017 och 2018. Inledningsvis trodde man att de 2 ungarna var syskon eftersom det upptäcktes endast 15 meter från varann. Men forskning avslöjade att det skilde sig i ålder med cirka 15 000 år. Den andra ungen, känd som Boris, är cirka 43 000 år gammal. UFOR har setts nästan överallt i hela världen, men hur är det med Mount Everest? För att vara ärlig kommer ingen förmodligen att tro dig om du säger att du såg ett UFO där uppe, och det kan avfärdas som hallucinationer under inflytande av höjd. Men det kan också vara den perfekta platsen för att hålla utomjordingar gömda eftersom inte många människor besöker den. År 2018 inträffade en specifik UFO-incident och en av klättrarna lyckades till och med fotografera objektet. Vissa människor sa att det kunde ha varit en drönare eller en helikopter, men David Breshears, mannen som tog fotot, är övertygad om att det var ett UFO. Konspirationsteoretiker har påmint folk om att det länge har funnits ett rykte om en hemlig underjordisk bas i området. Till och med offentliggjorda CIA-filer har avslöjat 7 oidentifierade flygande objekt över Nepal, Indien och Bhutan 1968. För övrigt åtföljdes UFOna av ett dundrande ljud och blinkande ljus. I den grekiska mytologin är Hyperborea ett island av varor som ligger längst i norr. Det var ett land med evig vår, glädje och kärlek eftersom människorna levde sitt långa fantastiska liv där och aldrig behövde arbeta hårt. Även om det är en myt hävdar forskare att de känner till en exakt plats för denna ö. Överraskande nog ligger den inte längst i norr. Forskare tror att det var någonstans nära dagens Frankrike, men andra hävdar att det var en plats nära Uralbergen. Gud, vad häftigt, tycker du inte? Den djupaste punkten på vår jord är förmodligen Marianergraven och ligger ungefär 11 kilometer under havsytan i Stilla havet. Men i Antarktis har forskare gjort en märklig upptäckt. De hittade nämligen den djupaste punkten på jordens fastland. Den ligger i den östra delen av Antarktis under Denmanglaciären.
Denman-glaciären är en gigantisk glaciär som är så mycket som 20 kilometer bred och ungefär 3,5 kilometer under havsnivån hittade det en märklig öppning fylld med is. Trots otaliga försök har ingen kunnat ta reda på vad som finns under. Det mest frustrerande med detta är att Denman-glaciären skulle kunna innehålla alla de svar vi behöver för att upptäcka effekten av havsnivåhöjningen. En renskötare från de avlägsna vildmarkerna i östra Sibirien gav sig ut på ett äventyr till ön Bolshoi-Lyakhovsky i den frusna arktiska regionen. Där, utstickande från permafrosten, upptäckte han nästan perfekt bevarade lämningar av en brunbjörn som varit frusen i tiden i 3500 år. Den sibiriska kylan har inte bara bevarat björnens mjuka vävnad utan även delar av dess sista måltid, fågelfjädrar och växter. Ett team av modiga forskare i Sibirien gav sig ut på en fascinerande mission för att studera denna björn. Försiktigt skar de genom dess tuffa skinn för att komma åt hjärnan, inre organer och andra vävnader. Detta öppnade dörren till en mängd forskning, från cellulär och mikrobiologiska analyser till genetiska studier och till och med virologisk forskning. Som är ganska intressant är att genetisk analys avslöjar att björns mitokondriella DNA inte skiljer sig nämnvärt från moderna björnar som finns i nordöstra Ryssland som Jakutien och Chukotka. Denna björn skulle ha varit cirka 1,5 meter stor, men hur exakt den hamnade på ön förblir ett mysterium. Idag är ön åtskild från fastlandet av ett 50 km brett sund, så det finns flera möjliga scenarier. Kanske gick den över isen, simmade genom vattnet eller var ön ansluten till fastlandet den tiden? Vad tror du? Som du säkert vet har endast cirka 5% av våra planets hav upptäckts. Ny forskning visar att Saturnus måne också har ett hav med en hög koncentration av väte, metan och koldioxid. Detta upptäcktes i den flytande bergrunden, precis som det finns djupt inne på vår jord. Vissa forskare antog därför att långt under ishöljet kunde det finnas en metanproducerande process. Det skulle till och med tyda på att det finns en verklig möjlighet att liv finns på Saturnus måne. Om detta faktiskt kan bevisas kommer det att få stor betydelse, eftersom det innebär att vi inte är ensamma i det enorma universum. Tror du att det finns liv på andra planeter? Låt mig veta det i kommentarerna. Det här är Dr. James Bedford och han är känd för att ha haft ett av de mest unika liv genom tiderna. Men det som gör honom unik är vad som hände med honom efter att han gått bort. James är nämligen den första personen i historien som placerades i kryokonservering. Detta skedde den 12 januari 1967 och den dagen kallas nu för Bedford-dagen. Istället för att välja en begravningsbyrå samarbetade han med Life Extension Society, den första kryoniska organisationen i världen. Cryonics är ett förfarande där kroppen och hjärnan fryses ner så att den blir välbevarad för alltid. James trodde att han en dag skulle kunna väckas till liv igen. Även om den teknik som användes då inte alls var lika bra som den vi har idag, fungerar James kryopreservering som en viktig milstolpe i historien. Tror du att människor någon gång som gör detta skulle kunna väckas till liv igen? Låt mig veta det i kommentarerna, för jag själv är väldigt tveksam. Man kan lugnt säga att järven är ett odjur i den nordliga vildmarken. Om du vill veta lite mer om detta fantastiska djur bör du besöka de arktiska regionerna. Intressant nog är det många människor som inte gillar dessa bisarra djur. Detta beror på att de har dolkliknande klor, starka käkar och att det ser ut som en hundstor vessla. Dessutom kommer du att bli förvånad över att veta att detta djur kan attackera ett annat djur som är 10 gånger större. Atlatl-pilar är ett av de äldsta vapnen i världen. Det användes av indianer för tusentals år sedan. Den här Atlatl-pilen upptäcktes av Craig Lee, en forskningsassistent vid University of Colorado. Han hittade den i ett smältande isfält i Klippiga bergen. Genom att studera vapnet tror han att det användes av en jägare för cirka 10 000 år sedan. Och lyckligtvis är det mycket välbevarat. Den nästan en meter långa pilen är tillverkad av en speciell typ av träd och de personliga markeringar som ägaren skrivit på den syns fortfarande tydligt. Craig är specialist på arkeologi på isfält. Han tror att det finns mycket mer att upptäcka under isen. Just nu sägs det utveckla vetenskapliga metoder i hopp om att hitta och skydda fler artefakter i framtiden.
År 2016 gjorde forskarna otrolig upptäckt nära Cape Irisar utanför Antarktis södra kust. De snubblade över en övergiven koloni av förhistoriska Adélie-pingviner som inte hade setts igen den delen av den isiga landskapet på över ett sekel. Trots detta faktum hittade de häckningsplatser med mumifierade lämningar, ben och till och med pingvinskit. Det var nästan som om kolonin nyligen hade övergetts. En ny studie utförd av forskaren Steve Emsley kastar ljus över detta mysterium. Det visar sig att pingvinerna lämningar kan ha varit begravda under isen i hundratals eller till och med tusentals år. Nyligt smält vatten hade dock exponerat kolonin igen. Genom att datera de mumifierade lämningarna upptäckte de att Adélie-pingviner hade bebott Cape Irisar 3 gånger under de senaste 5000 åren. Varje gång drevs det slutligen bort av stigande havsnivåer ungefär 800 år sedan. Mount Everest och den omgivande Himalaya-regionen har genomgått stora förändringar under geologisk tid. Man tror att det kanske bara finns is och snö att hitta, men nej, på toppen av berget har man hittat fossiler som möjligen kan bevisa scenariot att berättelsen om Noah och den stora översvämningen verkligen inträffade. Fossilerna var från marina djur och NASA bekräftade också att det fanns kalksten. Det betyder att det fanns fiskar på toppen av berget någonstans i en avlägsen historia. Men frågan är vad dessa fiskar gjorde på toppen i forntiden. Så boken Genesis kan ha haft rätt i att hela världen var täckt av vatten. Förekomsten av havsfossil från havet, som NASA säger, ger bränsle åt teorier om att Indien var en del av en gammal superkontinent kallad Gondwanaland som existerade för mer än 150 miljoner år sedan. Om du inte gillar maskar kommer du att bli ännu mer äcklad efter att ha sett den här masken. Detta beror på att den antarktiska skalmasken är en total mardröm. Det här är ett djur med en päls av rent spunnet guld på ryggen. Den lever mer än 500 meter djupt i den södra oceanen utanför Antarktis. Så oroa dig inte, det är osannolikt att du kommer att sätta på denna 20 cm långa varelse. Antarktis är känd som en isig ödemark där det är svårt att överleva om man inte är en pingvin. Men en av de märkligaste saker som forskare någonsin har upptäckt är bevis på en regnskog. Faktum är att de hittar ett helt nätverk av rötter, pollen och andra spår nära Pine Island Glacier. Denna jord tyder på en forntida värld där medeltemperaturen var drygt 12 grader Celsius och sommartemperaturen steg till 18 grader Celsius. Antarktis har alltså inte alltid varit täckt av snö och is. Forskare har fastställt att dessa temperaturer var normala i området för cirka 90 miljoner år sedan. På den tiden då dinosaurierna strövade runt på Antarktis var det alltså en regnskog. Helt otroligt! Låt oss gå tillbaka i tiden, cirka 214 miljoner år sedan. När jorden såg mycket annorlunda ut, i det som nu är Grönland, strövade en dinosaurie vid namn Isisanek omkring. Detta häftiga dinosaurie gick på 2 ben, hade en lång hals och var faktiskt en förfader till sauropoder, det största landdjuren som någonsin existerat. Namnet Isisanek hyllar Grönlands inuitiska språk och betyder kallt ben. Inledningsvis trodde forskare att en av dessa dinosaurier var en Plateosaurus, en välkänd långhalsad dinosaurie som levde i Europa under Triasperioden. Men när de upptäckte 2 välbevarade skallar av Isisanek under en utgrävning i Östgrönland 1994 visste de att något mycket speciellt var i deras händer. Dessa växtätande dinosaurier levde för cirka 214 miljoner år sedan under den sena Triasperioden. Under den tiden började superkontinenten Pangea brytas isär, vilket gav upphov till Atlanten. Klimatet förändrades, vilket tillät de första växtätande dinosaurier att migrera till Europa. De 2 skallarna tillhörde en ung och nästan vuxen Isisanek och liknande dinosaurier som hittats i Brasilien som Macrolum och Unasaurus, som är ännu äldre. Tillsammans med Plateosaurus från Tyskland bildar de en grupp som kallas Plateosaurider. Dessa relativt smidiga dinosaurier gick på 2 ben och kunde bli upp till 10 meter långa. Har du någonsin hittat något i is? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en stor tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.